Tjena, det är Hans och är tillbaka med en ny video och det är första squadbilden på min kanal FIFA 17 Squadbuilder. Vi börjar väl direkt med laget. Perin i kassen som jag fick i en pack opening för några dagar sedan var det. Högerback Hysaj fick jag också i packet där. Koulibaly fick jag också i packet. Manolas också i packet och Evra. Så det är bara clean. Evra, Manolas, Koulibaly, Hysaj. Det är ganska bra. Mittfältet har vi Baselli, ganska väldigt billig måste jag väl ändå säga. Och helt okej okay, faktiskt. Ganska jämna stats, 3 stjärnor för Inter. Så ja, helt okej okay, liksom. Helt okej, okay. 79 overall, kostar inte så mycket. Ganska bra så här i början i alla fall så tycker jag. Andra mittfältarna är Big Lee, det är väl den defensiva av mittfältarna. 82 overall, liksom väldigt jämna stats, bra på att försvara, medelhög i arbetskapacitet där. 2 matcher jag bara spelar med laget, så helt okej, okay, helt okej. Okay. Sen har vi andra mittfältaren är Banegra faktiskt, kostar bara 4500 vilket är ganska billigt tycker jag för att han är väldigt bra. 4 stjärnor finter, bra passning, bra dribbling, ja, liksom inte det snabbaste och så men ändå bra bollkontroll och bra passningar så helt okej okay spelare faktiskt där. På högerkanten kör vi med Berardi, köpte han för 3600, så det var ju inte så jättedyrt. 88 pace, 85 dribbling, 80 skott är ju ganska bra. 3 stjärnor finter han bara vilket är väl lite minus men det får man väl leva med. På vänsterkanten har vi El Sharawi, fick jag också i pack openingen där. 87 pace, 84 dribbling, men han har 5 stjärnor i finter i år vilket är väldigt nice. Så där har vi han. Och på topp, ingen mindre än Gonzalo Higuain. 88 overall, 80 i snabbhet, 87 i skott, 82 i dribbling, 80 eller 74 i fysik. Väldigt bra kort. Väldigt bra skott där. Som ni ser, jag köpte den för 74 000. 2 matcher jag spelat. Han har gjort 5 mål. Helt galet alltså. Helt galet bra kort. Så där har vi laget. Så där ser det ut. Jag kör 4-3-2-1. Med Gonzalo på topp liksom. Som är väl den stora stjärnan. Men vi går väl in en match då. Verkar som vi hittat en match här. Lucky FC. Får se vad han har att erbjuda. Kör man, kolla de där tröjorna som jag har, de är svarta, de är snygga, kan han byta tröja, tack. De här fick jag i min, vad har han för tröjor då, Boman? Men de är jäkligt snygga de där, liksom svarta och röda, de fick jag liksom, så här, i starterpacket, det är ganska sjukt det. Jag tyckte de var jättefina de. Men vi kör med den vita tröjor nu då, för han har samma färger på båda tröjorna och det är lite irriterande. Och han har ett ganska, han har Paco på topp, Paco. Non rare 81, come on, yeah. Han har brons vänsterback. Ja, han har lite Benatia på högerbacken, kör han. Ja, 85 i kemi har han, så inte det bästa lag. Vi får se vad vi kan göra här. Jag har spelat 2 matcher på Ultimate Team och vunnit båda matcherna. Så vi får hoppas att det kan fortsätta. Vi spelar i division 10 just nu, så poäng är ganska viktigt just nu. Nu då, Gonzalo, det är Gonzalo, vad stark, nej, jo, nej, det är så nära, jag kom lite väl nära, fan, nu då, Banegra, fan, sen alltså, vilken chans vi får, en kvart in i matchen bara, Higuain får friläge, men missar, det är inte till vanligheten, och det är inte, nu då, oj, Higuain, löp då grabben, löp! Löp! Gonzalo! Higuain! Ja, dab! Boom! Higuain dabbar liksom för kamerorna. Så får man inte ens en inzoomning på det där. Dåligt! Då har jag 1-1 eller 1-0 där. Higuain blir fri. Ja, ganska nice. 30:e minuten, 1-0. Kom igen nu, den här matchen har vi. Vi ska inte förlora. Jag har spelat 2 matcher som jag sa och jag har vunnit båda. Så vi ska inte förlora den här matchen i planen. Nu då, inlägg till Gonzalo. Nej. Jag skulle gjort ett lågt inlägg där. Det hade varit perfekt. Men jag såg det lite väl sent. Det var ju nära där. Kan vi få ett anfall direkt här då? Oj, oj. Till El Sharawi. Med sina moves. El Sharawi, nej. Fortfarande 1-0 men vi får hörna. Åh, det är så nära.
Det var första halvleken. 1-0 står det bara, men jag känner att vi har haft många mer målchanser än han. Som ni ser, han har haft ett skott, han missar målet till. Men vi har haft väldigt många bra chanser, så vi kunde varit mer än 1-0. Men 1-0 är det halvtid, vi får fortsätta jobba på. Så tror jag att vi tar den här matchen ändå ganska under kontroll. Oj, Berardi. Tryck vänster dojan då. Oh, det är nära. Det är väldigt, väldigt nära. Nu ska vi se en hörna här. Nya hörnesystemet där man har en liten prick i mitten och siktar med. Nu då. Oj! I ribban. Åh, vad nära. Vem var det ens? Jag vet inte vem det där var. Oj! Gonzalo! Higuaí! Jag skulle passat över. Ah, Nassa, vilka målchanser vi har då. Vilka målchanser vi har. Oj, nu då nicken! Åh! Oh. El Sharabi! Vilket mål! Vilket mål! Springer till kameran, vilket mål alltså! Totalt bortfintad blir han. Och sen bara placerar han där nere vid stolproten där. El Sharabi! Så jävla nice att han har 5 stjärnor. Kolla på den här finten nu! Nu! Oj! Och sen ner. Åh, vilket skott! Vilket mål! Vilket mål! Det är 2-0. El Sharabi! Är det rage quit? Vem rage? Det står 2-0 bara liksom. Nu har fan 2 skott där i bara sedan tillbaka. Vem vet liksom. Det verkar inte bli en rage quit i alla fall. Jaha! Det slutar med att det blev en rage quit. Men han tog sin tid bara var det. Men det slutade 2-0. Higuaín och El Sharabi målskyttar, assist av Baselli, smyger in med en assist, det var den enda assisten. Man of the match blev väl Higuaín och El Sharabi, eller? Jo, så blev det. Men det är nog också slutet på denna video också. Några av er har frågat med livestream, och det kommer komma lite mer livestreams när väl spelet kommer ut. Spelet kommer ut den 29, så då efter det kommer det väl lite mer livestreams. Just nu kanske det kommer typ en NHL-stream, men jag kommer nog inte streama nu när Early Access är ute, för jag har inte så många timmar kvar på det. Så när väl spelet kommer ut, då kan ni förvänta er lite mer livestreams från mig. Så var beredda på det, men lämna jättegärna en tumme upp, subscribe om ni är nya. Men det är allt för mig, så hej då! What?